sitter vi alltså i hojan med min broder, Kjell. Hej Kjell. I met you at the fiber. Are you? Yeah. Yeah. How are you doing? Good. Yeah. People. Yeah, in yeah. Germany. Hey Kjell, brother. Tjo på er, hej och välkomna ska ni vara till en helt ny video på min kanal. Idag befinner jag och Joel oss... Säger man så? Ja, jag vet inte, skitsamma. Vi befinner oss i alla fall i Vietnam. Vi har bara kört lite små pass på hotellgymmen, vilket innebär att vi inte har fått något riktigt bra pass. Ni vet hur man blir i huvudet när man inte tränar. Man blir ju lite så här, fan jag måste träna. Men vi har satsat på att relaxa, ha kul och bara... Ni ska i alla fall fånga med oss på ett pass idag. Summer Shred, period 2, pass nummer 1, bröst och axlar. Som jag sagt i tidigare videos, det här finns länkat här nere i beskrivningen. Så det är bara att bläddra ner, klicka in i det. Let's go! Nu är vi på gymmet. Det är dags. Vi måste leta upp en bänkpress, för det är första övningen. Tre tunga sets och två lite lättare sets kommer vi köra. Det är ganska likt förra periodens bröstpass, men lite variation. Vi får se nu om styrkan håller i sig efter de här två veckorna. Två veckor, men vi har käkat mycket skit alltså. Bara diskopumpat på våra hotellgym. Ja, typ två, tre pass har vi bara kört. Så vi får se hur styrkan är. Tre sets gånger tre reps först. Och sen kör vi två sets gånger tio reps. Let's go. Warm up först. Warm up, baby. Som jag har sagt i tidigare videos. Glöm aldrig att värma upp. Alltså det är bland det viktigaste som finns innan en workout. Käka en bra måltid. Och värm upp innan ni börjar träna. Okej, det är dags för första working setet. Vi måste ha någon som spottar, så vi får vänta på honom när han är färdig här. Ska jag fråga? Jag slipper den. Jag kanske slipper. Ja, let's go. Jag har varit sjuk typ från och till. Jag vet, det typ tre månader, seriöst. Så jag kör inte fullt idag, men jag kör ändå lite. Det är bättre det än att liksom, det vill ju ändå gymma. Kul att köra lite i alla fall. Exakt. Lägger inte på era liksom tyngsta vikter när ni är sjuka. Direkt på så här. Nej. Tyngsta liksom. Det är ju inte alls bra. Så att han kör lite lättare och hänger på och kör allting ändå. All right, hörni, färdiga med bänken. Övning nummer 2. Lateral raises. Tre sets gånger 5 reps på ena armen. Så 5 reps på andra armen, 4 reps på ena, 4 reps på andra och så vidare till 0. Jag kommer vilja stanna, man måste inte stanna med andra här uppe, men det kommer jag göra. Kör du 5, kör upp igen, och så kör du 4, och så 3, 2, 1, 0. Ni fattar grejen. Och här, alltså jag säger verkligen det. Kör fan inte tungt här. Nej. Speciellt om du stannar i övre läget med ena armen. Gud, inte ha för det. Nu kör vi. Färdiga med lateral raises. Vad är det dags för, Joel? Nu är det dags för flies. 3 sets gånger 10 reps. Let's go. Vi kör samma bänk här. Ja. Flies set 1. Då.
dags för sidan axelpress. Övning 4. Med skivstång. Och det är övning 4. Exakt. Och vad har vi för? 4 sets och 8 reps. Du känner att det är för lätt med 8 reps och du orkar fler och allting är som det ska, då är det bara att lasta på mer, tyngre. Då. Vi befinner oss vid kabeln. Det är dags för kabelfights. 2 sets gånger 10 reps uppifrån och 2 sets gånger 10 reps nerifrån. Vi hittade den här. Jag föredrar egentligen en bredare kabel, men det här funkar. Kör vi. Ni vet vad om ni inte har sett det, Hampus Botvid har släppt en ny video när jag och han tränar chess. Han laddade upp den för några dagar. Finna och checka hans kanal, Hampus Botvid. Jag tror det är hans engelska kanal. Vi kan länka ner. Ja, vi länkar den i beskrivningen också. På gymmet, de undrar. Alla står och stirrar. Folkverka Myra, Swedish Aesthetics. Sup, brother. Ja. Nu är det så här. Övning nummer 6. Okay. Sista övningen. Sista övningen, det är ett superset. Face pulls plus front raises. 3 supersets gånger 10 reps på varje. Så vi börjar med face pulls här. Tack som fan för att ni kollade på den här videon. Passet var hyfsat bra ändå. Alltså det var inte det bästa på länge direkt. Det var det inte. Men det är ändå bra. Fast det var jävligt skönt att få pumpa ett riktigt pass efter våra 2 veckor i Vietnam. Så hoppas ni gillar den här videon och hoppas ni som kör Summershred att det funkar bra. Vad mer kan jag säga? Tumma upp. Tumma upp när klippet om ni gillar det. Vi har inte filmat någonting med systemkameran. Så här är Vietnam alltså. Så nu får ni se stories och lite bilder så här från våran Vietnamresa, för det har varit alltså en av våra bästa resor vi någonsin. Det måste vara. Ja. Så hörs vi nästa video. Ni är bäst. Peace. Stay.